jatkot matkoja mie upposin. Kylää kiersin pyöryksiin, hahvan ammuttuna raivosin. Miksi hylkäsit? Tarttunut nyt pirun kynsiin. Tuopin surut hukutaan, ilman siipiä mie kontaan vain muiston takia. Ja mie pyyän, vaikka on polvilla, niin mie pyyän. Ja mie itken, voi rakas, please, tulethan takasi. Vilken jävla skit! Vilken jävla sak, jag blir så trött på sig. Fan, kan man komma på sig med skit? Hej Osmo. Hej Matti. Tjena Anna. Hej. Vart är ni på väg? Nej, vi ska bort till restaurangen. Tänkte bjuda Anna på lite lyx nu när man har fått lön. Jaså? Jag ska också åt det hållet. Jag kanske kan hänga med. Ja, det är klart att du kan hänga med. Ja, då så. Ja. Ärligt talat. Vad fan är landet på väg egentligen? Ända som vi fick den här jävla borgerliga regeringen och allting går käpprätt åt helvete. Först de statliga bolagen, sen den offentliga sektorn och nu industrierna. Man kan inte ha den statsminister ens se till att vi har fungerande cyklar. Nu är vi riktigt illa ute. Som vanligt så missuppfattar jag ju hela situationen. Och drömde till en jävel över käften. Men förmodligen förtjänar han det i alla fall. Sicka jävlar det finns alltså. Oj, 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 oj. Asså. Hej Anna. Stackars ungdomar. En vacker dag kommer de få så mycket stryk. Jag vill ha nummer 3, tack. Jag tar också en 3. Jag betalar för båda två.
Ska du ha något eller ska du stå där och hänga hela kvällen? Är du punk? Ja, det kunde man ana. Ge honom en trea också. Jag betalar för alltihopa. Jag kan inte hjälpa dig, jag får sån jävla lust att klöpa allihopa. Rada upp dem och slå dem gula och blåa tills de inte ens vet vad de heter. En trea till en var. Vad tycker du om det här då? Men nu jävlar! Det där tål jag bara inte. Tack för maten och spriten. Ha det bra, Osmo. Vi ses. Ja. Hej.